I uppgift 3.19 så har vi lite mer abstrakt uppgift där vi har någon slags plätt här, plåtbit eller vad vi ska kalla det. På den plåtbiten så verkar det ett moment på 2,1 kilonewton meter ska det vara förstås. Vi har även två krafter som verkar. 10 kilonewton åt det hållet, åt motsatta riktning 500 mm därifrån, så har vi 10 kilonewton i motsatt riktning. Detta här kallar vi ett kraftpar. Det är två lika stora men motriktade krafter med ett avstånd emellan. Och de kan vi då ersätta med ett rent moment, på samma sätt som vi har ett rent moment här. Så vi kan rita om denna plätten så. Vi har 2,1 kilo newton meter där. Det här kraftparet vi har här ger ett moment som är 10 kilo newton gånger avståndet emellan. Man kan tänka sig att man sätter en momentpunkt där och tar 500 eller 0,5 gånger 10, då får man momentet, eller så sätter man det där. Så var det här är placerat på strukturen har ingen betydelse. Det enda som har betydelse är kraftens storlek och avståndet emellan dem. Och då blir momentet 10 gånger 0,5, så vi har 5 kilo newton meter. Och de här två krafterna vill ju vrida moturs åt det hållet. Så då får vi rita ett motorsmoment på 5 kilo newton meter. Det totala momentet som den här påverkas av är då, om vi tar positivt motors, då har vi 5 kilo newton minus 2,10 kilonewton meter, och då får vi 2,9 kilonewton meter. Och det är alltså då ett motorsmoment. Så det är det totala momentet på den här strukturen. Så att om man tittar på moment så här, så har placeringens punkt ingen inverkan, utan det är bara en ren vridande inverkan på den här plåten. Det har du ju förstås om vi skulle titta på en elastisk plåt. Nu har vi bara stela plåtar här, så det händer ju ingenting lokalt sett där vi lägger på momentet, utan det påverkar bara strukturen som helhet. Ett moment, då kan man tänka sig att man har ett spår här, ett liten för en skruvmejsel. Man stoppar in sin skruvmejsel där och vrider runt. Då har du skapat ett rent moment i denna punkten. Det påverkar inte alls med någon kraft i X eller Y-led, utan det är bara en vridande verkan på kroppen här.